Tord Rigert heter han. Mannen som står bredvid oss. Som är här för att skrapa trist, men inte åt dig själv. Nej, åt min mor Berit Ek. Berit Ek. Vi vinkar lite till Berit Ek tycker jag. Hej Berit, hur är läget? Hoppas att du tittar och håller tummarna. Vad sa Berit, din mamma, när hon fick skrapade fram den här? Ja, hon sa att hon hade fått 3 tv-apparater och eftersom hon inte sa att hon hade skrapat så trodde jag att hon hade fel på tvn. Okej. Okay. Hoppas att hon har en bra tv när hon sitter där hemma och tittar nu. Ja, hon har köpt en ny. Hon har redan börjat bränna pengarna. Ja, börjat bränna direkt. Mm. Får du skrapa fram några till henne? Varsågod, Tord. Tack. Jag kan ta locket där. Är det du som ger barnbarnen veckopeng? Ja. Det är ju för gulligt. Är det din ursäkt för att få träffa dem en gång i veckan? Nej, man ska inte betala för det. Man kanske kan. Om man får skrapa triss. Jag åker dit så gärna ändå. Så att, ja, det förstår jag. Det måste vara superhärligt. Det finns ju inget bättre. 5 barnbarn har jag. Mm. Underbart. Mm. Vet du vad mamma har för planer med pengarna? Nej, det har jag ingen aning om. Nej. Du bara skrapar åt henne? Japp. Tänka på jag själv. Mm. Mm. Du kanske kan få en liten slant, tror du det? Du får ringa och fråga. Ja. Kom igen nu, Berit. Ja, istället. Det beror ju på om hon har köpt alldeles för mycket grejer redan. Det blev 100. 300 000. Ja, det är hon nöjd med. Ja, det tror jag säkert. 100 000 extra sådär bara från ett ögonblick till ett annat. Ja, inte så dumt. Tycker du sköter dig väldigt bra som ombud? Trevligt att ha det här. Tack så mycket. Tack snälla Tord. Och grattis Berit, säger vi, såklart. Verkligen.